Doyle, what the fuck is happening? We're just sitting here. Watching movies. Documentaries. Yeah. What a movie day. What a movie day. What a movie day. What can you say? Melike Robusen. Sover. Drömmer. Om bollar i krysset. Så har hela dagen varit, va? Och det här vi lever på. Apelsiner, återhämtningsdryck. Och något jag rekommenderar är granatäpplen som jag börjat äta här i Turkiet. Första gången. Tog 28 år innan jag åt mitt första granatäpple. En underbar frukt. Man tar bort de här små röda tydligen. Mm, gott. Annorlunda. Ja, det är inget att blogga om här, va? Det är bara mys. Mys som gäller. Mys vill du, ja. Is that good? With yogurt, it's great. What the fuck did you say? I said mys. That's like Swedish for... Mys. Yeah, mys. I said muesli. Aha, muesli. No, I didn't. I didn't. So, all right. Ciao. Over and out.